Äckelslangen ska ju bort såklart. Så småningom. Eller flytta undan den i alla fall. Men det börjar ju ta av sig. Fiskarna kommer på torsdag. Måste hinna skaffa täckglas innan dess. Annars vet vi hur det kan gå. Vad jäkla skott den här blomman hade fått. Eller växten hade fått. Ja, nu syns det ju så dåligt. Kanske att den har lyse. De har fått sig en liten blomma. Skit i den. Ja, då har ni fått en liten insyn i hur det ser ut. Lite mer växter kommer. Några gömställen till fiskarna. Ja, det är väl det typ. Nu har jag säkert glömt hälften, men vad fan, det får ni leva med. Så gott!